Hey, welcome to lab tilbaka. Det här är linjer optimering tillämpningar alltså. Så jag har valt att gå igenom alla uppgifter, även de som är lästa i er bok. Så att om ni förstår inte vad de gör, vad de håller på med, så jag hoppas att den kan hjälpa till också när ni tittar på den här genomgången då. Så vi har 4233. Det handlar om Tony som har transportbil med lastvolymen 8,0 kubikmeter och maxlastvikten 1100 kilogram. Anta att Tony vid en körning kan välja mellan två olika typer av lådorna som ni ser här nu då. Okay? Frågan är hur ska Tony lasta för att få maximal fraktersättning vid en körning? Så ni ser också faktiskt fraktersättning där. Okay? Vi kan börja med att bestämma vilken är x. Så oftast bestämmer man den här som x och den som är y. Okay? Stor och lätt är x och sen liten och tung som är y. Så om vi bestämmer en system av olikheter så har vi 200 x och därmed 50 y är lika med. Vi hade ju 8 kubikmeter. Så har vi 1 meter är lika med 10 decimeter. Så kubikmeter upphöjt till 3. Upphöjt till 3. Så har vi 1 kubikmeter är motsvarande 10 kubikdecimeter. Det vill säga 1 kubikmeter är 8 kubikmeter, menade jag, är lika med 8 multiplicerat med 1000 kubikdecimeter. Så får vi, egentligen här nu är det olikhet vill vi ha, maxio. Så har vi mindre eller lika med 8000. Och den andra, då har vi 5x och därmed 20y. Och det är mindre eller lika med 1700 max vikt också. Okej. Och vår ersättning, fraktersättning då. Så kan vi skriva x och y. Och blir det 40x och därmed 25y. Det är den som vi ska göra sist av allt. Och vi vill inte ha negativa värde för x. Så det ska vara x är större än 0. Och det ska vara y större eller lika med 0. Oftast så löser vi genom ekonsystem. Så jag har ekonsystem här nu då. Så har jag 200 x och därmed 50 y är lika med 8000. Och den andra 5x och därmed 20y är lika med 1700. Okej. Okay. Nu skulle jag använda additionsmetoden för att lösa den här. Så har jag 50. Alla termer med 50. Så har jag 4x. Och därmed y är lika med 1 och sen 30. 160. Och den andra så har vi 5x och därmed 20y är lika med 1700. Om jag dividerar alla med 20 så får jag 5 dividerat med 20 är en fjärdedel. Så har vi 0,25x. Och därmed y är lika med, vad blir det? Det är inte 1700 i alla fall. Jag ska ta bort den.
17. Det blir 8,5, så det är svåra 85. Okej, okay. Då har vi de två nu. Så har vi y. Om jag ska subtrahera båda led med 4x så har jag y. Är lika med 160 minus 4x. Och den andra, samma sak, y är lika med 85 minus 0,25x. Okej? Okay. Då det blir lätt att lösa den nu. De är lika. Så har vi 160 minus 4x är lika med 85 minus 0,25x. Så börjar vi båda med 160. Sen adderar vi 0,25x. Adderar vi 0,25x. Så får vi att den här är 0. Den här är också 0. Så får vi negativ 3,75x är lika med. Blir det 75. Negativ också. Och dividerar vi båda led med negativ 3,75. 75. Negativ 3,75. Så får vi värde på x som är 75 dividerar med 3,75. Eller 20. Okej. Okay. Så har vi, för att lösa y nu då, så har vi y är lika med 160, så drar vi 4, multiplicerar med 20. Då har vi är lika med 80. Därför att 160 minus 80 är 80. Så har vi det första som vi skulle testa. Vad blir det? 20 och 80. Okej? Okay? Det första som vi skulle testa. Och vi har sagt också att x när x är 0, då har vi f är 0 och 0. Oftast man testar inte det, men vi gör det också. Och den tredje som vi skulle testa, vi ska titta hur det ser ut. Så har vi y. När x är lika med 0, så har vi, testar vi för det första. Första här. Så y är lika med 160. Så vi ska testa även noll och 160. Så, den tredje. Och vi ska titta hur det ser ut. Kanske vi behöver inte testa det. Ska vi titta. Min skärm, min räknarskärm, vänta. Som ni ser här nu då, så har jag skrivit, och så tar vi den som vi behöver är den här punkten, 0 och 0. Och den här punkten, det vet inte jag vad det är, men den här punkten i alla fall handlar om andra ekvationen, den här ekvationen. Okej? Okay? Så vi behöver att testa det också när y är lika med 0. Skriver jag där så att jag vet sen. Nej, när x är 0. Ah. När x är 0. Det var fel. När x är lika med 0. Och den andra, den här punkten. Och det handlar om den här med 4x. Därför det är brantare. Och, det. Och då testar vi när y är 0. Det gör det tyvärr om nu. Den här behöver vi inte ens göra. Jag ska testa, jag ska leta efter x när y är 0. Så gör vi det. Okej, okay? Så har vi, så den här är fel nu. Okej. Okay. Så har vi, när x är 0, då använder vi ekvation 2. Så har vi y är lika med 85 bara. Okej, okay, när y är 0, när det här är ekvation 1, så har vi
0 är lika med 160 subtraherat med 4x. Och där har vi båda led med 4x. Så har vi 4x är lika med 160. Jag hoppas att ni ser den. Sen dividerar vi båda led med 4 så får vi 40. Så egentligen så har vi 40 och 0. Och sen den nästa så får vi 0 och 85. Okej? Så. Om ni vill se om ni har gjort riktigt med 20 och 80 så har vi gesol. Intersection FM igen. Så ser vi att vi har 20 och 80 där. Vill ni veta den här så nu måste ni exit. Ni måste inte välja den, så har ni bara den här. Så vill ni veta den så har ni gesolv igen och sen root heter det. Så har vi där 40. Så 40 och 0. Vill ni veta istället den andra, så ni tar bort den och sen väljer istället den. Och den här punkten där, så skriver ni gesolv och sen i-intercept heter den F4. Så har vi 0 och 85. Då är vi klara att testa allihopa. Så i 2080 så har vi 40. Multiplicerar med 20. Och därmed 25. Multiplicerar med 80. Är lika med. Så har vi. Använd mina räknare. Så har vi 800. 25 gånger 4. 50. 50 gånger 40, 2000, plus 2000. Är det? 40 multiplicerar med 20, och där med 25 multiplicerar med 80. Så har vi 2800. Ja, det var sant. 2800. Kronor är det. Och här är det 0 kronor. Jag väljer att inte ha. Så har vi 40. Multiplicerar med 40. Så har vi 1600 kronor. Och sen har vi 25. Multiplicerar med 85. Så 25 multiplicerar med 85. Så har vi 2125 kronor. Så vill man ha max fraktersättning så behöver man 20 av x då, stor och lätt. Och 80 stycken av liten och tung. Så det betyder inte hela tiden att det ska vara stor och lätt allting. Ja, därför att det fraktersättning det är stor skillnaden mellan dem. Det är 15 kronor bara skillnaden. Det är på grund av det. Och en sak är säkert. I den här tillämpningen så kommer jag att ha långa genomgångar på dem. Därför det är jättemånga processer man måste gå igenom. Så ha tålamod. Så gör ekonomerna också, matematikerna och samhälls naturligtvis och natur. Ja.